Välkomna! Vi ska prata lite smällkarameller inför börsåret 2019. Det har varit stökigt 2018, så nu ska vi se om vi kan hitta några spännande case inför det stundande året. Och jag säger välkomna tillbaka, Kristoffer och Karl-Henrik från Aktiespararna. Välkomna! Tack så mycket. Kul att vara här igen. Och det är lite smällkarameller, lite kursbubblare kanske, inför det stundande börsåret. Och jag tänker att vi hoppar rakt in i det. Karl-Henrik, du har med dig Husqvarna som case. Exakt. Och det är väl egentligen på temat hög vinsttillväxt. Mm. Jag tror det är en marknad nu som präglas av nervositet, som vi ser hög volatilitet. Vi har gått in i en sencyklisk fas. Vi ser nedreviderade prognoser både på makro- och bolagsfronten. Så tror jag att folk generellt kommer leta efter vinsttillväxt kanske i ännu större utsträckning. Multipel expansion tror jag absolut inte får vänta sig nästa år med stigande räntor. Så vinsttillväxt och stabil intjäning tror jag kommer vara tema nästa år. Och det är ju intressant att du säger inte multipel expansion. Det är ingen väldigt nykter syn på det. Nu har vi en generellt sett ganska låg riskvilja i marknaden. Och Husqvarna, vad är liksom caset då som gör att de kvalar in på god vinsttillväxt? Ja, men ska vi säga, om vi då går tillbaka till, det har ju de med stabil verksamhet. Ja. Och sen, det skulle jag väl säga att jag vill Husqvarna också till viss del. Men däremot, det här är väl med ett case som jag tycker jag kommer ner väldigt mycket. Ja. Och det tycker jag det finns en möjlighet nu att faktiskt komma in billigt. Ja. Och de hade en Q3 som var svag på grund av sommarvärmen och deras problemdivision Consumer Brands som fortsatt pressa hela verksamheten. Q4 kommer förmodligen också vara fortsatt svag. Men det skulle jag säga inprisat på de här nivåerna. Så att jag har med mig en graf. Ja, vi tar och kikar på den. Exakt, det är en väldigt basic graf egentligen. Det är alltså vinst per aktie sedan 2011. Och sen så har jag bara lagt kursgrafen på den. Och man brukar säga att vinsten är det som driver aktien på sikt. Och det ser vi ju ganska tydligt. Och det ser vi ganska tydligt här. Och då är ju frågan då vad vi ska ha 2019 och 2020. Och jag hävdar att det finns ju god sannolikhet för att marginalen som har varit problem nu under 2018, den kommer lyckas komma tillbaka till bolagsmål på 10%. Man har tagit ordentligt strukturgrepp nu och försöker få till det här med consumer brands och framförallt kunna fokusera på de andra tre divisionerna. Så att jag tror att marginalmålet kommer nås under nästa år. Och om det gör det på 10% rörelsemarginal och samtidigt viss organisk tillväxt, då ska vinsten upp 30%. Och det vi såg var ju analytikernas estimat. Exakt. Och den är ju som sagt stigande. Och då är ju gameplayen att aktiekursen ska hänga på den här vinsttillväxten. Ja, men i dagsläget så handlas ju aktien till 12 gånger årsvinsten på nästa år. Men om du sätter P15-16, vilket ändå är i det lägre värderingsintervallet, så har den kurs på 100 kronor om man ska titta på den där. Ja. Jättefint bolag, bra huvudägare också. Ja. Och du har en trigger framförallt i robotgräsklippar också, skulle jag säga, som en försäljning som väntas fördubblas närmaste åren. Trots att det har varit ändå ganska populärt tidigare, men det finns fortfarande potential. Ja. Ja. Och säsongsmässigt så står vi inför en ganska god period. Du har med dig även en graf på det. Exakt, ja. Och jag pratade om att Q4 kommer förmodligen vara svag. Det är inräknat, alla räknar med det. Men Q1 så tror jag nog att det finns goda förhoppningar om att då kommer jag ge genomslag på de här strukturgreppet som man har tagit. Och det här är ett femårssnitt de senaste 5 åren, hur aktiekursen har rört sig. Historik är ju alltid historik som vi vet, men det kan ge en viss fingervisning kanske. Så att får vi en bra Q1 så tycker jag absolut att det finns chans att vi kommer se en sån här stark kursutveckling även i början på nästa år. Ja. Våren är ju generellt sett en positiv, generellt sett, period att äga aktier på. Och det ser vi ju tydligt i den kursgrafen. Sen får vi se. Det är lite annat marknadsklimat nu, men, ja, men det är någonting att hålla i. Jag förstår ändå caset. Det är en ganska liksom rationell syn på det. Det är vinsttillväxt. Om de lyckas åstadkomma det så har vi förmodligen aktiekurs som följer. Så det är om man tror på att de kan lyckas leverera. Exakt, då har man förtroende för ledningen. Jag menar, de har tagit rörelsemarginalen från 5-10% på 5 år innan nu. Och sen så hade de ett svagt 2018, så att jag tror de klarar igen. Spännande. Revansch kan man kalla det. Mm. Ja, exakt. Vad har vi mer då som ligger och bubblar? Vi har lite guld, va? Guld ligger och bubblar. Ja. Ganska hög smältpunkt, men det är snyggt! nej, men om man tittar på guldsektorn. Ja. Otroligt intressant sektor. Väldigt nedslagen. Jag skrev ju en längre sektorsgenomgång i tidningen Aktiespararen under våren. Ja. I april. Och då såg ju guldet ut att vara på väg att bryta det här långa
vad ska vi kalla den långa konsolideringen egentligen, som har varit sedan toppen 2011. Ja, men exakt. Ja. Guld är ju lite i en bear market just nu, och det har ju liksom snackats om det här länge, att när ska de bryta upp den fallande trenden? Mm. Och det är ju där är ju, vi befann oss runt 1360 där under våren, och det var många som såg att men nu ser det ut som att vi är på väg mot 1400, och 1400 är en viktig skiljelinje. Så då var tanken att okay, men så länge vi kommer över den så börjar en ny fas för guldet, ja, en gyllene fas. Och precis som på 70-talet så hade man hade en stor uppgång där efter Bretton Woods kollapsade, och så gick det faktiskt ner ungefär 3-4 år någonting. Och sen så kom den här magiska stora uppgången under 80-talet då. Ja. När det var den här riktiga guldbubblan som man talar om. Sen brukar man väl prata lite om att det är en låg korrelation med börsen. Så att om vi nu då också tror på en svag börs, så har ju det historiskt ofta infallit med att man har ett ökat intresse för guld. Är det en del av caset, eller ser du det som ytterligare bara en potentiell gameplay? Absolut, ja. Jag håller med. Och det är ju dels också så att tittar vi liksom sektor för sektor nu, så det är väldigt få teman som fungerar. Alltså amerikansk tech är på fallrepet, kinesisk tech är på fallrepet, de här BAT-bolagen är väldigt nedslagna. Det är svårt att hitta något fungerande tema i den här miljön. Och då tittar investerare och placerar och institutionella investerare efter okay, vad kan tänkas fungera i den nya miljön? Mer skakigt, mer politisk osäkerhet, centralbanker som drar tillbaka likviditet. Och då ligger ju guldet där. Och framförallt guldbolagen, som är en otroligt underägd sektor. Ja. Om vi tittar internationellt så är det väldigt få som har någon allokering alls till guldsektorn faktiskt. Så det är väldigt, vad ska jag säga, det kan bli väldigt trångt i dörren när alla ska in. Ja. Och då gäller det att ha koll på läget och på vilka bolag som är intressanta. För då blir efterfrågan stor och då borde priset dra. Men jag tänker så här, om vi gick in i 2018, i början av det året, då var det så här, alla pratade om att bitcoin var det nya guldet och guld hade någonstans varit passé. Har den bilden förändrats, eller... Alltså guld är ju ändå en föråldrad så kallad safe haven. Finns det inte nya alternativ, eller är det fortfarande så att det finns ett underliggande fundamentalt intresse? Jag menar, meningarna går isär lite, vi spekulerar ju bara, men vad är din tanke? Du tror ändå på guldet som ett case liksom. Absolut, alltså som tillgångsklass så är det ju egentligen, det finns inget, saknar motstycke om man tittar historiken. Ja. Jag har klarat alla kriser, alla krascher, alla panikar, börskrascher genom tiderna. Och visst, man kan argumentera att bitcoin eller kryptosektorn är någon form av utmanare. Men det är fortfarande, om man tittar liksom generellt sett på tillgångsklasserna, så är guldet helt ohotad tillgångsklass. Ja. Om man tittar på safe haven. Och centralbankerna har stora guldreserver, och ryssarna, kineserna, alla ackumulerar kontinuerligt. Och indierna framförallt. Ja, men guld är ju verkligen guld. Det är någonting helt unikt i sig. Men du pratar eller guldbolagen då. Så att inte nödvändigtvis ta position i guld, utan snarare en spekulation på gruvbolagen som prospekterar på guld. Ja, för det är ju så, du vet, att guldbolagen erbjuder en hävstång egentligen. Ja. Guldpriset är som det är, så att säga. Men om vi befinner oss i ett stigande guldprisläge, då blir det väldigt fin operationell hävstång. För man har ganska hög kostnadsmassa. Så varje liksom dollar inkrementellt som guldpriset stiger, så expanderar marginalen väldigt snabbt. Och det fungerar åt andra hållet också. Så ja. I fallande guldklimat så blir sektorn helt nedslagen egentligen. För man har fasta kostnader, dieselkostnader, anställda. Just det. Så då vill man ju inte äga de här guldbolagen. Och Mark Twain har ju sagt att ett gruvbolag eller ett guldbolag, det är egentligen bara, vad är det för någonting? Jo, det är ett hål i marken med lögnare som står bredvid. Och riktigt så kanske man, vissa delar av sektorn är ju riktiga skummisar faktiskt, om man ska vara ärlig. Men det finns ändå bolag som styrs av ärliga ledningar, bra management, har en bevisad historik, fina mineraliseringar. Ja. Och man brukar också tala om det som grade is king, alltså man måste titta också på vilken halt det är bolagen bryter. Mm. Så ju mer höghaltiga fyndigheter, de är mer värda såklart. Ja. Då behöver man inte köra lika mycket ton material för att få fram, liksom vaska fram det här guldet. Man brukar säga att en genomsnitt liksom vikt eller halt är ju 2 gram per ton ungefär. Så för att få ett litet guldmynt så måste man köra igenom liksom 15 ton material. Och sen så de här bolagen som jag har med mig idag, de har ju väsentligt högre halter. Okay. Men du, vi gör så här, vi tar och kollar lite på bolagen, så ska vi återkomma till de där eventuella riskerna. Vad är det första vi ser här som du har med dig? Det första, vi börjar med det största och det bästa. Det här är absolut guldstandarden i sektorn. Det är inte så många som... Du är het idag. Alltså. Jag är het. Snyggt, idag. Jag gillar det. Nej, men det här är ett fantastiskt bolag. Ja. Det drivs av ett fantastiskt management. Man är verksamma i de bästa jurisdiktionerna i världen. Mm. Kanada och Australien. Otroligt vänliga, och det finns en förutsägbarhet både politiskt och det är väldigt stabila demokratier kan man kalla det.
Och man har egentligen i Australien, i deras Fosterville-gruva, så har man hittat otroligt höghaltiga material egentligen. Mm. Så man har liksom gång på gång höjt sin guidning och bolaget presterar verkligen. Och man har bra provresultat, alltså när man borrar i prospekteringsborrar. Och, ja. Helt enkelt ett hands down det bästa bolaget i sektorn. Ja. Och det pratas inte så mycket om det här bolaget i Norden, men i Nordamerika är det ganska populärt faktiskt. Och handlas på kanadensiska börsen. Och det handlas på kanadensiska börsen och värderingen är ju högre än de andra, lite mindre bolagen som jag är med. Ja. Men här kan man faktiskt betala upp för kvaliteten, för det här är fantastiskt. Man har guidat upp, man kom här för några dagar sedan, att man höjer faktiskt produktionsprognosen inför 2018, eller 2019. Ja, det är spännande. Men om vi tar och kikar på någon av de mindre då, Roxgold. Vad har vi för typ där? För det liksom jag märker på är ju just att den geografiska platsen där man försöker prospektera, det finns en hel del politisk oro. Går det hand i hand med värderingen där också? Ja, alltså man kan ju se bara värderingsskillnaden här. Ja. Dels i bolagen, i storleksspektrat så är det, Kirkland är mycket större än Roxgold. Ja. Men det är ju framförallt jurisdiktionen som gör att rabatten är så stor här. Och sen så är det ju inte lika många som följer den här, alltså analytiker. Nej. Men tittar vi på bolaget, det är fantastiskt bra management. Det är australiensare som styr det här. Bra insiderägande. Det är också en viktig faktor i de här gruvbolagen faktiskt. Man måste titta på insynslistan. Liksom. Äger management någonting? Gör de inte det? Ja. Men Roxgold i alla fall, de är verksamma i Burkina Faso, i Afrika, Västafrika. Och det låter ju kanske lite skakigt, men Västafrika är faktiskt en bra region att vara i. Det är väldigt höghaltiga fyndigheter. Ja, det finns relativt bra förutsättningar om man tänker politiskt. Men i Burkina Faso just specifikt så har det varit lite skakigt här på sistone. Just det. För man gränsar ju till Mali bland annat. Det är krig där. Ja, exakt. Och någon form av IS-terrorister och annat. Så ja, det är självklart skakigt. Men deras gruva som de driver, Yaramoko, det är en otroligt höghaltig gruva. Den är underjordsgruva. Och så ska man öppna upp en satellitgruva som Bagassi. Så man kommer öka produktionen väsentligt under 2019. Man rampar upp egentligen Q1. Ja. Drar man inte på sig lite kostnader för att öppna och liksom... Jo, absolut. Det är ju alltid så, du vet. För det är det jag tänker är den svårigheten för ett gruvbolag. Det är de löpande kostnaderna. Mm. För de spelar ju på att guldpriset sticker. Det var det som du sa. Här någonstans kan vi se där, vid den prisnivån är det lönsamt för oss att bryta det här guldet. Sen kommer de inte sluta om den går under där, utan det är kostnader att liksom trycka på paus och sen starta igång kalaset. Mm. Så att om det inte drar, då får ju den här hävstången mot sig. Absolut. Det är väl egentligen det man behöver ha med i bakhuvudet. Det är självklart sant. Men bolagen jag tagit med här, de har ju otroligt starka balansräkningar. Så den vill man inte heller riktigt ha, att man har en skuldbörda utöver det. För då kan ju verkligen kursen kollapsa. Det kan bli nya emissioner och utspädning på liksom lägre kurser. Men tittar vi på de här bolagen så är de väldigt starka finanser. Och just i Roxgold så på liksom nuvarande guldprisnivå så är det liksom P18, eller vad säger P5 och och det handlas under boken. Just det. Så om vi bara kommer upp till $1,300 som inte är så bullish egentligen, antagande i en sån skakig miljö som vi befinner oss i, så kommer nog den här kunna stiga rejält. Ja. EV/EBIT är något så här löjligt 3 gånger någonting sånt. Ah, okay. Och det är lite kortare livslängd på den här gruvan också som man ska ha i bakhuvudet. Men ändå EV/EBIT 3, det får man inte någonstans. Det låter väldigt billigt, men det kan ju också vara så att det är billigt av en anledning. Ja, det är självklart billigt av en anledning. Det är Afrika. Ja. Och Afrika, där kan det hända saker. Det kan bli militärkupp, det kan bli... massa saker kan hända. Ja, men exakt. Och det är samma med den tredje caset som du har med dig, Semafo. Mm. Den finns ju på svenska marknaden, men det är ju klart... Eller, alltså aktien handlas på svenska börsen, men det är klart bättre omsättning på den kanadensiska börsen. Jag rekommenderar att man köper de här i Kanada. Dels för likviditeten och också spreaden i orderboken. Ja. Så det är enklare att handla egentligen. Den handlas ju ändå i kanadensiska dollar på svenska. Ja, men precis. Och det är ju den kanadensiska marknaden som dikterar villkoren också. Just det. Svenska marknaden är lite mer skvalphandel liksom. Men vad har vi någon skillnad mellan Roxgold och Semafo? De är liknande områden. Det är uppenbart att det är där det finns mycket bördig gruv, inte mark, men gruva att försöka prospektera i. Mm. Det finns ju ganska mycket likheter där. Dels som är bara verksamma i ett land, Burkina Faso, till skillnad från Kirkland som är Australien och Kanada. Båda två är uppköpskandidater. Båda två är väldigt nedslagna. Tittar vi Semafo så handlas det 0,7 gånger boken nästa år på de här prognoserna. Och P5 runt där också. Så en större pjäs, Endeavour Mining exempelvis, som är verksamma i Senegal, Burkina Faso och andra lite större bolag, de skulle kunna köpa upp de här bolagen ganska snabbt. Och de är otroligt billiga. Men Semafo är i alla fall intressant, för där har man
under Q4 här dragit igång Bongo-fyndigheten som ligger i sydöstra landet, alltså i Burkina Faso. Och där har det varit lite skakigt. Det har varit guldtransporter som blivit angripna av terrorister bland annat och lokala milicia egentligen. Men ja, staten jobbar på att komma till bukt med de här problemen. Staten äger också 10% av gruvan, så man har incitament till att skydda det här. Militären är insatt. Franska militären är med och gör bombräder mot terroristerna. Så förhoppningsvis så kan situationen lugna ner sig lite. Vi kommer in i en miljö där guldpriset stiger. Folk söker efter exponering mot sektorn. Då tittar man på Semafor som går från att vara ett litet bolag till att bli ett medelstort. För du ser, de kommer dubbla här. De ligger runt 420 000 ounces nästa år mot 200 000 ounces nu. Så man kommer i princip dubbla storleken på bolaget. Och hela den här tillväxtagendan är inte inprisad i dagens kurs. Men det är självklart hög risk, det ska man vara medveten om. Ja, men för det är någonstans när man ska summera det. Vi har de två senare som är otroligt billiga i dagsläget. Men det är ju också en väldigt hög risk. Mm. Förmodligen inprisat i det där. Och man spelar lite på att guldpriset håller sig ganska stabilt. Och om det sen då stiger, ja, då får du den här hävstångseffekten. Mm. Och så kanske ligger någon bubbling i form av kursuppköp. Eller uppköp av bolaget. Och om tittar vi Kirkland exempel som jag rekommenderade i höstas. Då stod ju kursen i 20 kanadensiska. Den har stuckit ganska snabbt till 33 kanadensiska nu. Så det har varit en fantastisk utveckling. Även i en miljö där guldpriset gått ner. För man har haft sådana otroliga operativa framgångar. Ja. Och det ser ännu bättre ut framöver. Så bara om vi kan få eller hålla oss på den här nivån eller stiga något. Så ser det faktiskt väldigt bra ut i de här casen. Spännande. Stort tack. Det är lite guld eller guldbolag och lite sågmaskiner. Ja. Så får vi se vad det blir av det. Men det är spännande case. Så att någonstans, vi har en nykter syn på börsen. Vi tror att de kommer jobba lite vinsttillväxt. Och då har Husqvarna som ett case. Och om man också tror att det blir då en ganska slagig börs, så börjar ju guldet se mer intressant ut. Och då är ju guldbolagen en hävstångseffekt på guldprisets utveckling. Man får dosera med måtta här också. För det är inget bolag man ska ha 20% i. Nej, definitivt. Sen självklart, Kirkland är ju mindre riskabelt än de andra. Ja. Så där kan man sizea lite mer aggressivt. Men max 5% i de här bolagen brukar jag säga. Ja. Snyggt. Stort tack för att ni kunde komma tillbaka. Tack själv. Du var här. Och så får vi se till att göra det här fler gånger. Absolut. Och vi skickar med till er. Vad sitter ni på för smällkarameller inför börsåret 2019? Är gruvbolag intressant? Är Husqvarna det du plockar in i portföljen? Eller har du någonting annat du vill dela med dig av? Få igång kommentarerna. Så ska vi se vad vi kan få ihop där. Så ska vi ta oss an det här börsåret som snart kommer. Det kommer bli en skakig historia. Det kommer det säkerligen bli. Vi säger tack så mycket och på återseende. Tackar.